see it how long. Right.
you. Sen är det en större strållastseglare, fast den är ju full.
Turisten har fattat detta. Där kommer han nu. Ja. Nej. Kommer jag från vänster? Bakom turisten. Både på stort och varje. Quando ci può, eh? Quando come ha messo lo scotch. Le 19 che abbiamo buttato il blade l'altro giorno l'ho lanciato di là. Tutto non c'è niente. Vai. Ja.
carrello. Grandissimo! Che è successo? Det blåser! Thank you.
stile, oh. Thank you.
microfono, precis, och lite lägre.
Sì, qua. Det var en bogey efter det på. Ja, så var det. Kom igen då.